Hej, välkommen. Vad får du lov att vara? Jag skulle vilja ha någonting gott. Ja, vi har massa bra mat här. Men vad sägs om en klassiker? Carbonara? Nej, inte carbonara. Men alltså förra helgen så var jag med en kille och så tog äggen slut. Skulle vi göra carbonara. Så vi fick byta ut proteinet. Han fick... Det låter ju inte som det bästa. Nej, alltså grejen var att han vill käka sparris innan. Ah, det kan aldrig sluta gott. Men vet du, din carbonara gottar till sig. Nej, alltså jag är lite mer av en korvkille. Jag gillar chorizo. Aha, du kanske gillar att gömma korven. Ja, ah, var är korven? Är ni i det här hålet? Oh, ingen korv där, men jag pillar där ändå. Ja. Jag tycker den är jätterolig. Ja, alltså. Det är så kul att vi har liknande intresse. Ja, men vad säger du, som en bolognese? Nej, inte bolognese. Alltså grejen var förra helgen så var jag min kille. Tryffelpasta. Vad säger du, som en gammal hederlig pasta med tryffel? Tryffelpasta? Oh, you dirty bitch! Ja, egentligen så vet jag faktiskt inte. Eller, jag är inte så erfaren med det. Vi kör på det. Vad vill du ha typ av pasta? Jag vill ha penisar. Penne. Ja. Pennisar. Nu ska du bara få låta mig få stå här och vänta medan du lagar mat. Kan man inte få någonting gott i att smutta på medan man väntar? Kanske en cocktail tomat? Ja, absolut, men det kostar 5 kronor extra. Billig du är. Vill du ha tomat? Ja. Oj. Ja. De flesta brukar ju säga till innan det händer. Men gillar väl du? Macka med smör understreck 90. Alltså vi har pasta här. Vi vet ju så. Ditt nickname. På food porn. Vad pratar du om? Du heter inte Marcus. Jag heter Daniel. Inte Mackan, Marcus. Men det finns någon som heter Marcus som jobbar här. Ja, han står i baren. Ah. Ja, men då går jag dit då. Ja. Vad håller du? Får jag det? Ja. Hej. Hejsan. Är det Mackan? Ja. Yes. Gud vad jag har längtat efter dig. Okej. Vill du ha någonting att dricka? Skulle vilja ha någonting att äta? Nej, en bar. Så bra tror jag inte. Jag skulle vilja ha en macka med smör. Vi har inte det här i baren. Jag har dolce. Men du måste ju fatta. Jag är Ellen. Macka med smör. Frikadella. Allt vi har skrivit till varann. Nej, nu tror jag att du blandar ihop med en macka. Köttbullar. Päron. Kika till i körsbäret. Vad menar du? Sluta! Du måste ju komma ut! Du måste komma ut någon gång! Vi har ju pratat om det här! Det har varit så många turer och äntligen har funnit dig och sen kan du inte ens stå för vem du är! Baby, it's me! Men sluta ljug! Du skulle komma ut! Du lovade mig att du skulle komma ut! Ursäkta. Vi älskar mat! Ursäkta, vad är det som händer här? Nej, men han och jag har här ett förhållande ihop. Känner inte när jag aldrig träffar. Marcus jobbar ju här. Marcus, exakt! Marcus! Det här är hans arbetsplats och... Mackan! Känner du henne, Marcus? Jag känner inte henne. Han känner visst mig. Vi har delat väldigt många fina fruktstunder ihop. Skulle du kanske kunna gå härifrån så att Marcus får jobba? Jag tänker lämna det. Tänker inte lämna det här stället förrän han erkänner. Marcus, kan du hjälpa mig att ut henne? Nu får du föra med här. Han får gärna komma och ta på mig. Släpp bara den! Släpp för att du gillar matsex. Hej då!